Jag blir utstoppad i Russell 2000 i veckan, såklart med vinst. Och nu tänkte jag att så jag köpa idag igen nu här på fredag den 24 här nu då. Och han har gått i sidledes väldigt länge. Ända från december har gjort. Och jag, som jag nämnde lite här, jag tror att Russell ska upp mer. Och jag tycker att det är bra köpläge här. MA100 går vi här. Visst, det finns ingen riktigt FIB-nivå, ingenting här kan man säga, men min tanke är att jag köper och sen lägger jag stoppen någonstans under den här botten, ja. Då får vi se om det går vägen. Russell går ju inte att köpa i PMP Paribas och via Avanza, som jag nämnde förra gången jag köpte här. Men jag köper såklart i IG.se. Och vi får se. Jag kommer nog köpa, tror jag, direkt nu här vid öppningen här. Och det är bara för att det blir bättre pris än att jag ska köpa nu exempelvis på morgonen då. Det har ju med spreaden och sånt där. Och ja, för mig kvittar om jag köper nu i, som idag nu då, i öppningen eller vid stängningen. Ja, för jag tror att Russell ska ju vidare uppåt, så jag är väldigt långsiktig då. Och det menar jag med att då kvittar det om det är, om det blir jättegrön dag idag nu, exempel för Russell, och sen stänger det typ där eller där. Eller om jag köper nu i öppningen, men jag kommer att köpa i öppningen här så. Ja. Ja, men jag har köpsignalpilen där, min köpsignal 424. För nu är det ju torsdag uppdatering här. Kul, kul, kul. Så får vi se vad det är på vägen. Yes. Ja, men jättebra. Hej svejs.